Klart. Ett. Två. Kör. Samtliga felfria från springspåret 7 Shakira Key. Galopp nu för 4 Hold On To My Heart. 7 Shakira Key tar hand om täten utifrån 5 Calypso Blue Chip. 6 Enjoy The Show. Galopp i ledningen då för 7 Shakira Key. Då övertar 5 Calypso Blue Chip. Där som andra 6 Enjoy The Show. Galoppen bit ner för 10 Birkas Koinor. Liten lucka till tredje hästen som är 2 Zeta Liss. Där i andra 3 Hickoman. Som i sin rygg har 9 Lady Grönstedt ledande. Diskvalificerad nummer 7 Shakira Key, Carl Johan Jeppsson. Ledande 5 Calypso Blue Chip. Hon travade 500-ringen på 1.21. Har i sin rygg 6 Enjoy The Show. Invändigt som 3a 2 Zeta Liss. Där som första häst i andra spår 3 Hickoman. Har i sin rygg 9 Lady Grönstedt. Tredje ytter 11 Espalmador. Invändigt som 4-8 Tranemo Prinsessan. Ny galopp 10 Birkas Koinor. Avsluta gör 12 Stubben 4 Hold On To My Heart. Upp till 1000 meters passeringen på en 20,9. Via tredje då nummer 11 Espalmador. Mellan hästar där finns 3 Hickoman. Vi har 5 Calypso Blue Chip före 6 Enjoy The Show. Där i andra 3 Hickoman. Fortsatt i tredje 11 Espalmador. Ute i Dennis rygg nu 9 Lady Grönstedt. Vi alldeles strax begär oss ut på bortre långsidan med 5 Calypso Blue Chip i täten. 6 Enjoy The Show finns i rygg på ledaren. Fortsatt i spåren nummer 11 Espalmador, 9 Lady Grönstedt. Vi alldeles strax begär oss in i slutsvängen med 5 Calypso Blue Chip i täten. Där i andra 3 Hickoman, vi har 6 Enjoy The Show i rygg på ledaren. Vi har där i tredje 11 Espalmador som i sin tur följs av en nu attackerande 9 Lady Grönstedt. En bit ut i spåren även 8 Tranemo Prinsessan. Då rycker han undan där fram i täten. Per Lennartsson bakom 5 Calypso Blue Chip. Har några längders ledning här vid upploppets början. En bit ner till 6 Enjoy The Show, 9 Lady Grönstedt. När vi närmar oss mål så är det fortsatt invändigt nummer 5, Calypso Blue Chip.